läppstiftet på, borsta tänderna, kaffe finns här och jag är helt redo. Välkomna ska ni vara till min nya blogg som startar just och precis nu. Som heter Inte så konstigt. Det är för att jag tycker att den här världen med konstvärlden är ju egentligen inte så konstig. Det finns en massa roliga, intressanta lager att gå igenom. Och jag tänkte visa er allt möjligt mellan himmel och jord. Det kan vara besök hos konstnärer, hos gallerister. Vi går på utställning tillsammans. Jag ger er lite sköna tips på hur man kommer vidare i sitt måleri där hemma. Varför man köper konst. Vad man ska tänka på eller inte tänka på. Myter om konst. Och så vidare. Jag kommer berätta om allt vad mitt hjärta är fullt av helt enkelt. Och ja, kanske en gång i veckan. Hur låter det? Får man gärna komma och besöka mig också. Det kan vara rätt roligt. Jag har en jättehärlig stor ateljé i Danderyd. Där jag håller på dagarna. Och min assistent Jackie är en golden retriever. Som hjälper till och fixar olika saker. Maila gärna mig om du kommer på lite olika frågor eller något uppslag till någonting. Så jag är öppen för förslag. Och apropå det så har jag ju faktiskt fått in lite frågor här från Anna-Stina, en tittare som undrar: kära Katrin, jag undrar, ja det var ju lite konstigt, jag har ju inte några tittare än. Det här är ju mitt första program, men man kan alltid hoppas, jag kan alltid hoppas att det kommer in några förslag. Den vanligaste frågan som jag brukar få, det är folk som kommer hit och så säger de: åh, jag tycker att det här är så kul men jag kan ingenting om konst. Och då tänker jag, nej det behöver du inte göra, för att det är ju magkänslan som du ska gå på, känner jag. Om du gillar att titta på det här verket eller det du ser framför dig. Och så kan du ta reda på mer sen. Så det är som en bra start tycker jag. Jag har ju levt i den här världen sedan jag var pytteliten. Och mamma släpade ner mig på alla slags gallerier runt stan. Och jag minns då att jag både grät och skrattade och blev arg och ledsen. Och det var alla möjliga slags känslor inför det som vi såg. Och det började med mig. Och det var nog det som fick mitt intresse för den här världen och ja, vetskapen att det går att uttrycka sig på en massa olika sätt. Och nu vet jag att det går en utställning om Sigrid Hjertén någonstans i stan. Och jag har en bok av henne här. Det är också sån här grej. Det här kanske blir lite bildrutan. Dessa otaliga böcker som finns om konst. Man behöver inte alltid gå på en utställning. Man kan ju faktiskt gå bibblan och låna. Men det är ju alltid nummer ett att se live någonstans. Och det är konsten ju till för att väcka, tycker jag. Väcka känslor, väcka någon slags fråga eller bara ha någonting att vila ögonen på och njuta av. Så vill jag önska er välkomna till mitt program. Det här ska bli skitkul. Tja då!